Elpriserna och energiförsörjningen har varit en av höstens största debattfrågor och ofta ställs energislagen mot varandra. Men kan vi klara oss med bara kärnkraften eller bara vindkraften? Det ska vi prata om i dagens Vattenfall-studio. Elpriserna och energiförsörjningen är samhällets stora utmaningar just nu. Vi vet att vi behöver fördubbla elproduktionen på 25 år. Men är det vindkraften eller kärnkraften som är det bästa alternativet? Eller bygger motsättningarna som vi hör idag i samhällsdebatten helt enkelt på missuppfattningar? Med mig i studion idag har vi Björn Linde, chef för Vattenfalls kärnkraftverk i Ringhals och Forsmark. Och Sandra Grauers Nilsson, chef för Vattenfalls landbaserade vindkraftsverksamhet. Välkomna till studion bägge två. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag tänkte att vi skulle inleda det här genom att höra från dig, Björn, först. Det är ju så att på debattsidor och på sociala medier så är det väldigt många som tycker att det byggs för mycket vindkraft just nu. Skulle du säga att du håller med om det? Nej, det gör jag inte. Jag tycker inte vi bygger för mycket vindkraft, utan att vi kommer att behöva samtliga fossilfria kraftkällor i Sverige för att täcka det kommande behovet. Och det inkluderar jag. Då är kärnkraft och vindkraft och vattenkraft fantastiska möjligheter. Så gärna mer vind då, med andra ord? Absolut. Ja. Och gärna den havsbaserade vindkraften. Om man kan få upp de volymerna och de antal timmarna så hjälper man även till att stabilisera nät och annat. Så jag ser det som absolut nödvändigt för att klara av det vi har framför oss. Sandra, tror du att vi skulle kunna klara oss med bara vind och kanske rent av avveckla kärnkraften framöver? Nej, det tror jag faktiskt inte. Och därför att vi har ju en enorm utmaning framför oss. Att fördubbla elproduktionen i Sverige är ju en infrastrukturutbyggnad som vi inte har sett på många, många år. Och vi kommer att behöva alla fossilfria kraftslag för att klara att möta den efterfrågan som kommer att komma när den befintliga industrin behöver ställa om för att Sverige ska kunna nå sina klimatmål. Och också då vi samtidigt för att kunna öka vår globala attraktionskraft som svensk basindustri. Så vi kommer behöva alla kraftslag framöver. Så en kombination av flera Absolut. olika. Vi kan också titta på den här bilden som visar hur behovet av elproduktion kommer öka. Så längst ner här kan vi ju då se dagens produktion, följt av nästa fält där vi då ser behovet när vi ställer om dagens industri och transporter. Och översta skiktet där så kan vi se ny grön industri då, till exempel med batterifabriker. Men jag tänker, Björn, när vi då säger till exempel mer vind skulle jag vilja utveckla lite på det. För något som vi ändå vet idag är ju att ett enda kärnkraftverk motsvarar flera hundra vindkraftverk. Och jag tänker att bara det är väl ändå då ett ganska bra argument för att vilja bygga kärnkraftverk istället. Att bygga kärnkraftverk, det vill jag definitivt. Det är ju ingen hemlighet. Men det är ju det här istället. Bilden visar ju på en utmaning, men också en positiv sådan. Att liksom öka vår elproduktion i den takten som den här grafen visar. Det kommer ju att kräva, hoppas jag och tror, ny kärnkraft. Men med de tidshorisonterna och det som krävs för att bygga kärnkraft så tror jag inte att man fyller det här behovet, utan då krävs det andra kraftslag. Vind definitivt. Och vatten har vi, men vi ser inte att vi kan bygga ut i någon större omfattning kanske i Sverige. Sandra, vind sägs ju vara billigaste sättet att bygga ny produktion, men ändå ska vi ha mer kärnkraft. Säger de det? Alltså, vind har ju haft en fantastisk utvecklingskurva de senaste 20 åren där den totala produktionskostnaden för vindkraft verkligen har gått ner. Och det beror ju på att det globalt har byggts väldigt mycket vindkraft så att liksom hela industrin har lärt sig, turbinerna har blivit större, vi har blivit mer kostnadseffektiva. Det är ju också en utveckling och en möjlighet som vi kan se för andra kraftslag och även för kärnkraften naturligtvis.
Jag tror att den stora utmaningen är ju kanske de kraftfulla säkerhetskrav som vi har och som vi vill ha också. Men jag är övertygad, jag är teknikoptimist, så jag är övertygad om att vi kommer att kunna få ner kostnaderna också för kärnkraft framöver. Ja, ni verkar båda väldigt överens om. Absolut. Men en kommentar, vi har ju också en befintlig flotta, både vindkraft och kärnkraft. Och att livstidsförlänga den befintliga kärnkraftsflottan är också en möjlighet i den här tidsperioden till en produktionskostnad som vi mycket väl känner till. Ja, men jag tycker att det låter ju som att vi vid det här laget kan konstatera att debatten om vindkraften eller kärnkraften faktiskt är en skendebatt. Men en ganska naturlig fråga som då uppstår till följd av det är ju vad är det vi borde fokusera på istället? Så vad tänker ni är det verkliga problemet vi har framför oss för att kunna klara av att producera all den el vi då behöver? Vad säger du, Sandra? Men det är ju framförallt tillståndsfrågorna. Om vi ska klara av den här utbyggnadstakten överhuvudtaget så måste tillståndsprocesserna revolutioneras egentligen. Om man tittar på havsbaserad vindkraft så behöver man 7-8 tillstånd parallellt av helt oberoende instanser, och det är oerhört svårt att synkronisera det för att få en utbyggnad i tid. Och om vi tittar på kärnkraften, det har vi ju inte byggt på många år i Sverige, så att hela det regelverket måste ju moderniseras i grunden. Absolut, och för kärnkraftens del och för att klara utmaningarna så måste vi ha ny kärnkraft så småningom. Och då krävs det lagändringar och det krävs nya föreskrifter från reglerande myndigheter. Så att det är ju ett stort arbete som i och för sig då man har fått ett uppdrag att starta, men det krävs också att det görs på ett sätt så att ny kärnkraft kan vara kostnadseffektiv. Så att tillstånd och regelverk och föreskrifter, jag håller med dig Sandra, det är centralt för att vi ska kunna fortsätta att bygga ut i den takten som krävs. Och sen på ett samhällsekonomiskt plan, det är ju också väldigt många instanser som behöver ge sina synpunkter i de här tillståndsprocesserna. Så att när det gäller till exempel havsbaserad vindkraft, om vi skulle kunna ha en gemensam plan för var vi ska bygga, när vi ska bygga och hur mycket vi ska bygga, skulle vi kunna strömlinjeforma de här processerna och minska det onödiga arbetet som också faktiskt nu sker på olika myndigheter som behöver ge ett svar. Och bara för att knyta ihop säcken tänkte jag att vi också kunde kika på en bild här som visar hur elproduktionen faktiskt har sett ut i Sverige de senaste 12 månaderna. Så då ser vi ju att vattenkraften har stått för den största andelen då, med cirka 67 000 gigawattimmar, följt av kärnkraften, vindkraften och sen värmekraften och solkraften. Tycker ni att den här bilden motsvarar vad ni själva hade föreställt er? Absolut. Ja. Det borde vi veta. Det visste vi. Men bilden påvisar också vikten av att vi har vatten, kärnkraft och vindkraft. För det är de 3 stora byggstenarna. Och sen är värmekraften inte litet. Och här vet vi att i dagsläget har vi då tyvärr inte Ringhals 4 med oss. Så att, jag tycker det påvisar vikten av att hålla alla våra kraftslag i produktion. Precis, för det här är ju vikten av ett motståndskraftigt system också. Att vi lägger inte alla ägg i en korg, utan vi har flera olika typer av kraftslag och vi har relativt många produktionsanläggningar som också är distribuerade över landet. Därför att det gör också att vi blir mindre sårbara och det är ju en viktig fråga framåt också i den värld vi lever i just idag. Absolut. Tack så mycket Björn Linde och Sandra Grauers Nilsson för att ni kom hit och delade era tankar. Tack själv. Tack så mycket. Tack. En sak som vi vet om frågan om energiförsörjningen i Sverige och i Europa är att den kommer att fortsätta att öka i betydelse under året. Och vi kommer också komma tillbaka till den frågan i kommande avsnitt av Vattenfall Studio. Tack för att ni tittade.